Ja, Jonas Kylskåpen hittar en glad vinnare, Martin. Tack. Nilsby Martin. Yep. Ja, ni kommer i återstarten här av Superligan. Ni var ju inte med förra söndagen. Nej, det var ledigt. Ni var på cupäventyr. Ja, Arvika. Ja, kommer hit, möter Monster. Ja. Säker seger? Nej, inte direkt. Men det var ju, blev lite mål. Blev det. Det var lite målfyrverkeri i alla fall. Ja, så var det. Men annars var det jämnt. Vilka var det som... Det var Filip, vårt nytillskott för dagen. Han var väldigt het. Ja, han var het. Hur många blev det? Tre. Hattrick. Ja, minst några mål. Ja, det sista som Thomas petade in efter en retur bakom mål. Det var snyggt. Det var snyggt, backhand. Ja, vad heter det? Och så dina två då. Ja, men det hjälper inte när man förlorar. Nej. Vad heter det? Men kommer han vara med någon mer? Ja, det tror jag. Förhoppningsvis. Så ni skriver kontrakt här? Ja. Redan nu? Ja. Yes, det hör vi. Nilsby kommer att skriva nytt kontrakt.